Kim hade lovat att vi skulle ha ett fartfyllt spel framåt och det fanns ju inget spel framåt. Det är liksom bara, nej, det är förfärligt. Och när vi gick ner för trappen här från läktaren så var det någon som sa att han kommer sparka sina halva säsongen och någon annan sa lika bra att sparka honom nu. Det vet jag, skiter fullständigt i AIK. Jag är Hammarbyare. Vi blev utspelade av Västerås. SM-guld såklart. Jag såg alldeles för lite av det jag hade hoppats på. Det är en lång bit att vandra, känns det som, framförallt efter det här. Det kommer nästa säsong. Du kan väl känna vara med i skytteliga toppen i år då? Ja. Supportkanalen är tillbaka utanför arenan. Väldigt positivt. Någonting som inte är så positivt är att vi torskar 2-1 mot Västerås i första cupmatchen. Spontana tankar? Det är för jävligt. Alltså jag såg matchen mot Helsingfors också. Det är precis samma drällande där bak och Kim hade lovat att vi skulle ha ett fartfyllt spel framåt och det fanns ju inget spel framåt. Det är liksom bara, nej, det är förfärligt. Nej men verkligen, man tänkte som det låter så ska det ju gå pang, pang, pang. Jag förväntade mig en start med attack, attack, attack och Hammarby attack. Men nej, istället så är det Västerås som läcker runt. Försvaret ser ut som en hönsgård. Vad tänker du kring försvarsspelet? Ja, det gjorde ont att säga. Det är alltså... Men jag tror att hela upplägget med att man ska spela runt så jävla mycket där bak. Och sen så man håller på tills man slår en felpassning och sen så det... Ja, det går inte att hålla på det sättet. Alltså. Och sen måste vi vinna man-man-situationerna. Vi förlorar ju varenda man-man-situation. Och sen så står vi ju still. Spelaren börjar springa först när bollen slås. Och då liksom, det finns ingen rörelse. Det händer ingenting. Och vad tror du själv till detta då? Jag menar, Hellberg har ändå tränat på det här med de här ett tag. Han har fått en liten tid. Varför sitter inte på en gång? Han kanske har fel idé från början då. Om jag frågar så här då, tror du att Hellberg är rätt person för jobbet? Nej, jag börjar misstänka. Jag trodde det, men jag tror inte det. Jag är inte så övertygad om det längre. När vi gick ner för trappen här från läktaren så var det någon som sa att han kommer sparka sina halva säsongen. Och någon annan sa lika bra att sparka honom nu. Oj, redan nu? Skulle du vilja se Hellberg sparkad redan nu? Nej, det vill jag inte. Men alltså, någonstans måste vi ta spelet på allvar. Det smäller ju inte en enda. Vi förlorar alltså. Vi blir nermald av Västeråsarna. Alltså, det smäller ingenting, va? Du vill ha lite mer fight. Det ska vara krig. Fredrik Hammar, liksom. Ja, precis. Du måste ju visa hjärtat. Måste plocka ut det och låta det pulsera och så... full sula framåt. Jag ska vinna den här bollen, men det finns inte. Nej, visst. Och jag menar, det var ju lite det man såg förra säsongen, att det kämpades inte riktigt. Man tänkte med Hellberg, de tränar hårt som fan. Spelarna säger att de aldrig har tränat så hårt som de gjorde förut. Men varför sitter det då ändå inte? För det ser ut som förra säsongen ungefär. Ja, det ser ut som en träningsmatch ungefär. Men det är ju allvar det här. Det måste ju få smälla. Det ska ju göra lite ont, va? Det kan inte bara hålla på och drälla runt. Men om vi ska se någonting positivt då, så Mikkelsen är någon som inte har presterat bra sedan han kom hit. Jag tycker att Mikkelsen är Bayerns bästa spelare idag. Håller du med? Håller fullständigt med. Helt enig med det. Alltså, han är ju, det är så jävla kul också att han får briljera, vilket han gjorde. Verkligen, och det är ändå någonting som Hellberg kanske har lyckats med, att han får upp sådana här som inte har så bra självförtroende, eller vad tror du? Ja, samtidigt så jag tycker Tecky var jävligt bra också. Ja. Alltså man tar de här killarna som inte fick spela förra året. Det är skitkul. Skitkul att de kommer in och dominerar. Men ja, ändå. Det räcker ju inte. Vem tror du blir årets genombrott? Är det Mikkelsen? Ja, om det nu är ett genombrott. Jo, men han kommer vara en av våra absolut viktigaste. Men som är Rabi, som jag också har trott så mycket. Han vann inte en enda mans situation. Verkligen, och det är bedrövligt. Ja. Men om jag säger så här då, imorgon spelar Gnaget mot Örebro. Vad tror du om den matchen? Oh, Gnagarna, Jalle i studion har sagt att fan, i år, vi kommer kanske vara med där i guldsidan. Det gick bedrövligt förra året. Vad tror du, AIK? Det vet jag, skiter fullständigt i AIK. Jag är Hammarbyare. Dagens citat. Tack för att du ställde upp. Ja. Tack så mycket. Nu har jag hittat en riktigt härlig kille här. Ni kan gissa hans namn, nämligen Jocke. Riktigt fint. Vi står med Jocke. Men jag har frågat samma fråga till dig som till förra killen. Spontana känslor så här efter matchen. 2-1 förlust mot Västerås. Det är jävligt tråkigt alltså. Det är tråkig match. Det händer inte mycket. Vi har knappt något spel. Så att vi blir utspelade av Västerås. Var det du hade förväntat dig? Nej, inte alls. Men ja, så här... Innan i början av liksom året så får man väl räkna med det.
Ja men verkligen, om man ska se det så förra året i kuppen så såg det skitbra ut. Vi vann med 8-0 och grejer. Sen säsongen gick jättedåligt. Ska man se det på det sättet, kanske blir säsongen bättre efter det här, eller vad tror du? Ja, det är SM-guld såklart. Ja men det är en fantastisk inställning, det är det vi gillar att höra. Måste ju vara så, eller hur? Eller hur? Nästa år då jävlar, det är ju alltid mentaliteten. Ja, det är, så är det. Men om vi ska vända tillbaka lite till kuppen här matchen, tror du att vi kommer kunna ta oss vidare från gruppen nu efter första torsken mot Västerås? Jo, det tror jag. Nu får de tagga till lite, så det tror jag. Är det här någon typ av veckaklocka? Det får man väl hoppas, eller? Ja, men verkligen, verkligen, eller hur? Och jag menar, vi har Sundsvall nästa och vi har sen så har vi Mjällby. Blir det vinst där? Det behövs ju nu för att vi kan ta oss vidare. Ja, vinst båda. Okay. Det blir vinst båda. Inför säsongen så tänkte man Erabi, någon som kommer dominera. Dukanovic också. De såg inte jättestark ut idag. Dukanovic som brukar göra likadana mål varje gång. Han kom inte till de skottlägen. Han var ofta där ute, men han dribblade runt. Det blev något svagt inlägg. Vad tänker du om Dukanovic och Erabi? Dukanovic, alltså det är lite mer passningar kanske. Och inte skjuta lika mycket själv. Det är... Erabi, ja, han är ju stenhård spelare, men idag syndes han inte. Men du tror ändå på att Erabi kommer tillbaka? Det tror jag, alla gånger. Jalle, han står ju väldigt starkt för Pittas. Och sen så har vi ju då Erabi som jag tror vinner skytteligan. Vi försöker ha ett litet bett om vem vi tror vinner skytteligan mellan de två. Eller åtminstone vem som gör flest mål. Vem tror du gör flest mål av Erabi och Pittas? Då är det Erabi. Fint att höra. Inför säsongen, vilken plats tror vi slutar på till slut? Ja, det är ju etta såklart. Just det, jag frågade ju det. Ja. Det var ju dålig intervju här måste jag säga. Men något slutligen då, försvarsspelet ser lite ut som en hönsgård. Vad tänker du? Är det något vi måste lägga tid på eller är det anfall vi ska nöta? Vi har väl aldrig haft någon backlinje riktigt. Nej. Så att det är någonting som behöver nötas. Vem är bästa spelare på planen då? Ja, det var nog Teke alltså. Han var i alla fall överallt och försökte kämpa. Han har saknats helt enkelt. Ja, jag har saknat honom. Ja, tack för ställd upp. Tack. Man hade kunnat starta det här kuppspelet på ett lite bättre sätt än 2-1 torsk mot Västerås. Vad spontana tankar? De spontana tankarna är ju att jag hade önskat mycket mer. Hade förväntat mig så mycket mer. Men såg alldeles för lite av det jag hade hoppats på. Så det är en oro för vad som komma skall. Till exempel mot Mjällby. Så. Vad känner du? Dåligt eftersom jag trodde vi skulle vinna det här eftersom vi ledde med 1-0. Men sen Västerås tog över allt. Ja men lite så här, tankarna inför när jag kom hit tänkte jag nu kommer vi se bam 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 efter allt vad helbrösat och pratat om. Men det blir nästan motsatsen, man känner att Västerås nästan dominerar den här matchen lite. Tror ni att det här går att vända på? Jag håller med till och med att Västerås hade ju mycket mer bollinnehav än Bayern i upplevelsen i alla fall. Och det var ju också något som man kanske inte föreställde sig med Hellbergs spel. Givetvis är det mycket så här kontringsspel som jag föreställde mig också, att det ska gå snabbt i vändningen. Och det talar ju emot ett extremt bollinnehav. Men det är också oroande över att Västerås som nykomling kommer hit och har den mängden bollinnehav som jag upplevde att det var. Jag har inte sett en procentsiffra dock. Men jag säger så här, tror ni att det var tanken eller var det så att vi inte lyckades med vår spelidé? Jag tror att det är långt kvar tills vi lyckas med vår spelidé. Sen ser man ju vad Hellberg och gänget vill. Liksom. Men det är en lång bit att vandra, känns det som, framförallt efter det här. Så. Det låter som du tror på ett uttåg i kuppen. Det är du som lägger orden i munnen på mig. Men efter den här matchen så... det kommer nästa säsong. Ja, men det är ju en fantastisk kommentar. Och jag tänker också så här, om vi säger förra året, så då gick det skitbra i kuppen. I år kanske inte lika bra. Kan det betyda att det går bättre? SM-guld! Precis. Kan det bli ett SM-guld? Nej! Du tror inte på SM-guld? Ja. Ja, men det är fint. Varför tror du inte på SM-guld? För att Bayern kör inte så bra just nu. Nej. Men okej då, vem kommer slå igenom i år? Bayern. Vilken spelare? Kanske. Ja. Josef Erabi. Snyggt, och du då? Ja, Josef Erabi tycker jag redan slått igenom. Men jag skulle vara spännande att se om Alper får speltid i den här spelsystemet. Så tror jag absolut att han kan vara den som slår bollarna bakom på ett bra sätt. Om han får ta positionen som Besara kanske kommer få spela mest på, som sexa. Just det, och att Besara spela sexa, är det rätt beslut? Inte den här matchen, men det kan bli bra. Men jag vill ju ha honom lite högre upp i plan.
Och så Alper bakom kanske. Det vill jag också. Ja, men vad fint. Och i sådana fall, vad gör man då med en sån som Mikkelsen som kanske spelar lite bisarra rollen idag? För han har presterat bra idag. Jag vet att vi har samtalat om att om det skulle vara Djukanovic eller Eraves som gjorde flest mål. Det känns ändå med den här spelstilen som att det är yttrarna som kommer liksom ha en stor fördel med det här spelet kontra Erabi. Som känns både Erabi och Boda när han blev inbytt så ganska osynliga idag. Så yttrarna kanske har en stor fördel i det här spelsystemet. Så du tänker att Mikkelsen kan spela ytter? Jag tänker nog ändå att han är så pass rörlig i sitt spel. Så han kan röra sig både från centralt och ut på kanterna också. Men han är så pass rörlig. Även fast han har mycket att jobba på med närkampsspelet. Så rörlighet är en fördel i det här spelet, tror jag. Och bland de sista frågorna här då. Djukanovic fick ändå ett bud där på... Vi fick ett bud på Djukanovic för typ 100 miljoner eller vad det var. Var det rätt att inte ta det? Nu vet jag att Djukanovic inte riktigt ville sticka. Men var det rätt eller var det fel? Av Djukanovic eller Bayern? Ja, Bayern. Det var ju... Nej, men jag tror att de kan få mer. Jag har hört 150 miljoner. Ja, det kanske men, ja, nej, men jag tror att, som sagt, jag tycker att allsvenska klubbar ska bli bättre på att ta betalt överlag. Sen är det kanske en resa av andra där, men det, till slut så måste man tacka nej för att komma högre upp. Ja. Så det var rätt att tacka nej? Ja. Jag tackar nej. Du tackar nej. Ja, vad bra. Men Djukanovic, kan han vara med i skytteliga toppen i år då? Ja. Tills han lämnar i sommar. Jag tycker inte det. Nej, okay. Vem tycker du då? Och jag vill inte att han ska lämna. Rabe, tror du på? Ja. Ja, men fint. Tack för att du ställde upp. Tack.